Perfekt. Toppen. Tänker jag mig. Se vad det finns i den här. Jajamensan, här var det gott om skruv. Sa vi att 41, hade vi någon påse som hette 41? Det hade vi inte, för det tror jag faktiskt är just de här två. Ser det ut som på bilden. Och då har vi dem. Stora boggiaxlarna här. Med smörjnipplar. Det är en smörjnippel här för att kunna smörja. Undrar om man kan se det på bilden om de vill ha dem uppåt eller neråt, tänker jag. Då inser man ju ganska snabbt att man måste vända nippen neråt, för annars så kommer man inte åt att smörja sedan. Ja du. Där gick det ju att få ner den. Men på andra sidan var det nästan för tajt. Frågan är om thank you.
sätter vi väl på ett utav de här hjulen då. Kan ju se vad det står på dem. Jag tror det var 22, just det, 22 gånger 11 sträck 8. Thank you.
Så någonting ska den vara. Det här är låset till själva den här spaken som håller kvar vaggan nere i låst läge. Den kommer att sitta där. Det är nu man inser att det var inte så smart att lyfta upp den här på. För det blir svårt att komma åt skruvarna här under. Notera en sån här små detaljer som här. Precis den här balken här. Så har de gjort uttag här för att det ska, vatten ska kunna rinna ut antagligen så att det inte står vatten i balken. Det är likadant här nere vid bocken. I dessa så när de här uppfällda så kommer det ju att stå vatten här, men det är hål precis här så. Vad tror ni det är dags för nu då?
Jag har lite skruvar över. Där har vi den. Det är under vaggan. De håller under vaggan. Det är så att inte den ska slå runt. Där nere ska de gå. Nej du, det gick inte. Gifter du igen. Kan det vara rätt? Aha! Det som är kvar där kommer jag på, det är ju... Jag har ett spännband här också. Som är... Dra ihop det här. Kunde varit lite kortare. Kanske inte när man har en bal i. Nu kommer jag på. Thank you.
Här kan man se hur de här piggarna har puttat in här då. Den svarta balken. Den har ju petat in där, men den har inte gjort något hål egentligen. De här taggvinklarna är monterade på andra hållet i anvisningarna. Men vi är ju lite rädda för att de här taggarna ska skära in. Så vi vänder på det istället här, så får vi se hur det fungerar. Den här vagnen ska kunna klara av att lasta 1000 kilo. Vilket gör att det går ju, borde gå att göra att man kan köra en IBC-tank på den också. Hemma igen efter första testet. Det knepigaste var, tycker jag, att komma rätt när man skulle backa upp till den. Annars så fungerade det väl som det var tänkt. Så nu kan vi bara hämta fler balar. Till dess så säger jag hej hej från Sundhult.